En död fågel. Stackars. Nej, det här är lite kul va, för att vi håller på med en målning, eller vi och vi. Nathanael här ska göra en sjukt fet målning. Så vi sätter upp lite paneler här, ett staffli har gjort. Du har beställt lite färg. Har du gjort? Bara lite färg, lite crinks, lite inks här borta. Ja, det blir hur fett som helst. Se vad som händer! Wow!